allihopa, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. Idag startar jag på ett annat ställe än vad jag har gjort de senaste videorna. För att jag tänkte blogga idag, som ni såg på titeln, så är det en helgvlogg. Idag är det då den 14 juni och klockan är 11:40. Och ja, jag tänkte göra en helgvlogg för jag frågade er på min Instagram som ni ser i rutan nu. Och längst ner i beskrivningen på varje video jag lägger upp, ni har hört det förr, så la jag i alla fall ut på min Instagram och frågade om ni skulle vilja se en helgvlogg eller en endagsvlogg. Och ni ser ju resultatet på någon av mina sidor här nu. Och de flesta av er ville då som sagt helgvlogg. Så därför tänkte jag att jag gör det, för det var väldigt länge sedan jag gjorde det. Det är ju då fredag för mig idag och jag vaknade för någon timma sen kanske eller två. Så har jag pratat med Johanna, min kompis, i FaceTime och ätit frukost och sådär. Men jag tänkte bara säga att jag kommer inte filma allt från denna helgen, utan jag filmar det jag tycker verkar intressant och sådär, för att den inte ska bli alldeles för lång. Är du ny här så glöm inte att prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon, och även slå på klockan som gör att ni får notiser varje gång jag lägger upp någonting. Men planerna för i helgen är, idag fredag då så ska jag typ bara chilla hela dagen fram tills att jag ska fixa i ordning mig, och så ska jag och Angelica, min mamma, och så åka till några familjekompisar till oss, vars en dotter där då har tagit examen nu, nyss. Hon har tagit examen, så vi ska fira henne, och sen åker vi ner till Olofsbo som ligger nere i mellan Falkenberg och Halmstad, om jag säger rätt tror jag. Och där ska vi i alla fall fira, eller inte fira, där ska vi spendera helgen med Angelicas pappa som har sommarstuga där. På lördagen då är det Falkenberg Pride, så vi tänkte nog åka in på det. Så det blir lite Pride-vlogg också. Och sådär. Så att det är planerna. Så tycker ni det låter intressant? Vi kommer åka hem på söndagen, by the way. Så tycker ni det låter intressant så är det bara att fortsätta kolla. Så jag var en sväng nere på ICA och hämtade ut ett paket. Så jag tänker vi öppnar det, för det är så att jag sover ju med ett par typ wireless sovhörlurar som går på bluetooth. Och de har gått sönder, så jag ringde dem och bara, ja de är sönder typ. Han bara, jag skickar ett par nya, de kommer imorgon. Svinbra kundtjänst verkligen. Så här är de i ett litet fodral och så ser de ut så här. Jag kan visa er, för de är inte vackra på kan jag ju säga. Så man får med instruktionsbok, en liten sladd och själva sovhörlurarna. Så jag kan visa hur de ser ut när de är på. De är svinsköna i alla fall. Så här, de här har jag när jag sover, och så drar jag ner dem så här och bara nannar. Och det är hörlurar i här som gör, för jag lyssnar ju på ASMR och sånt när jag sover. Så det är asgött. Och de här är verkligen bra. Ska jag rekommendera dem från Cool Stuff. Jag kan göra så, om ni skulle vara intresserade av dem så kan jag länka dem i beskrivningen om jag kommer ihåg. Sådär, nu har det gått ett litet tag sedan vi snackade sist. Som ni såg så satt jag och plattade håret och pratade med Rebecca, min kompis. Så därför pratade jag ingenting när jag plattade håret, men jag tänker ni ser ju vad jag gör. Men nu står jag i alla fall och tvättar ansiktet, för jag tänkte ta och packa lite som jag behöver ha med mig ner till Olofsbo när vi ska ner dit till Angelicas pappas sommarställe. Så jag tänkte packa, och efter det så tänkte jag att jag skulle sminka mig, för vi ska ju på examen idag. Och det blir jättemysigt. Ni får se. Oj. Ni får se sen vad jag ska ha på mig och så. Nu har jag packat fram lite kläder och jag vet vi ska få borta 2 nätter. Men jag är sån som jag har väldigt svårt att veta vad jag ska ha på mig. Men det här ska jag ha på mig idag, den här klänningen. Ni kommer få se bättre sen, med en vit kavaj. Sen... Jo, okej. Sen så har jag med mig 2 olika t-shirtklänningar, för jag vet inte om jag vill ha t-shirtklänning när jag går i paraden, och jag har en lite finare outfit ifall jag skulle vilja, ja men vara lite mer tjusig eller man ska säga. Och på söndag ska vi nog inte göra något speciellt, så då har jag med mig en gul topp och en kjol. En magväska som passar bättre till liksom de här t-shirtklänningarna, och
en långklänning ifall det skulle bli kallt på kvällen. Och lite hårgrejer och sådär, det är långt ifrån allt jag ska ha med mig faktiskt. Men ja, det är det jag har packat nu i alla fall. Eller det jag har lagt fram. Och det ska packas ner i den väskan. Så där nu har jag packat typ allt jag ska ha med mig. Det mesta i alla fall. Jag ska ha med mig lite smink och sånt. Men det kan jag ju inte packa förrän jag har sminkat mig, tänker jag. Nu är det bara för mig att sminka mig, så ni får hänga med på det nu. Sminkat färdigt mig. Jag gjorde någon typ, men ganska orange-guldig sminkning. För jag var taggad på det idag. Och en fulltäckande bas precis som vanligt. Inget nytt. Och nudeläpp såklart. Men klockan är nu så mycket som 15:40. Angelica kommer väl hit om typ 20 minuter eller någonting. Och sen behöver vi åka om en halvtimme efter det när hon har kommit. Jag har packat typ det sista. Jag ska bara byta om egentligen. Och ja, se om jag verkligen har fått med mig allt. Så sen så ska vi röra oss. Men ni får se snart vad jag har på mig när jag har bytt om. Titta vem som har kommit hem. Angelica är hemma nu. Klockan är typ 4:10. Och jag tänkte visa vad jag ska ha på mig. Så den här klänningen tänkte jag ha på mig. Den är ifrån något ställe ute på Marstrand. Ni som bor här i området vet ju vad Marstrand är. Men för er som inte vet det, ja, det är Marstrand. Jag tycker om den här klänningen super mycket i alla fall. Den är jättesomrig och fin och luftig och skön och allt sånt där. Så har jag bara vita sneakers till som inte är så vita längre. Jag hade tänkt köpa nya sneakers nu inför sommaren, men det blev aldrig så. Sen ska jag ha en vit kavaj över. Så jag tänker att jag visar hur det ser ut på. Och så ser det ut med kavajen på också. Tycker den passar jättebra till detta. Så det här är då outfiten. Kavajen är ju från H&M. Och skorna är från Feet First. Så ja, vi rullar mot examensfest. Mm. Hej Angelica. Mm. Vad är de andra? Men de andra har ju roppat på. Så den går ut och roppat. Lina, så är det din dag. Så nu får du öva på att sätta dig själv i centrum. Och det tycker jag du ska fortsätta öva på. Och övat. Det har du gjort. Du har övat i 3 terminer på assistentsköterska. Så där nu sitter vi i bilen för vi är på väg ner till Olofsbo. Och jag vet ju inte om ni såg så jättemycket ifrån festen. Eller festen mot. Tagningen, eller man ska säga. Men det var jättetrevligt där i alla fall. På examensfesten. Och nu ska vi ner mot Olofsbo. Om vägen öppnas. Ja, vi sitter i broöppning just nu. Så det är ju segt. Men klockan är typ 7:30 nu. Så vi kommer ju komma ner ganska så sent. Men det gör inte så mycket. Vi har ju hela helgen på oss än. Du har hela helgen på dig. Med flyktingvågen 91, jag svär var ingen lätt tid. Så du kan tro mig, jag har sett skit. Förutsättningar är inte detsamma, har aldrig varit rättvis. Men jag måste fråga, finns det fläskigt? Det är alldeles de med mina
Fan vad kul att det går bra. Jag blir glad för jag vet att du har krigat ett tag. Och by the way, lite lätt, jag bara undrar en sak. Sådär, nu har vi anlänt i Olofsbo och Glenn, min svärfar, är ju världens finaste svärfar och har fixat en stuga åt oss. Så jag tänkte bara snabbt visa den. Så här kommer man då in från dörren. Så är det ett litet kök här till höger och matbord och så till vänster. Och in till höger här så har vi badrum. Sen så har vi precis bäddat upp sängen och så här nu, eller soffan. Så det ser ju kanske inte så stort ut nu för att vi har en stor bäddsoffa i vägen här. Och in där, hej. Hej. Byter om eller? Ja, ja. Det går bra, jag är skild. Ja, nej, men där är en liten, ett litet sovrum. Precis. Så det var bara det jag tänkte visa. Vi har bytt om lite till myskläder. Hoppla. Och ska gå till Glenn och Tina och ta oss en drink och lite korv med bröd. Då. Eller hur? Tina svarta kort. Vad skulle du ha, tre? Ja, men jag får kanske sista också då. Åh, oh, nej, tror jag. Men det ska du inte ha. Är det en klur? Nej, jag kanske vet. Nej! Fan! Går det samma? Det är ett spel och spela noll. Ligger du sist? Nej. Jo, delar den sista plats. Nej, 30. Ja. Och 40. Ja. Delad sista plats. Står du och shottar? Nej, står jag och shottar. Grejen är så här, jag är inte sugen på nakenbada. Men det hade varit kul för vloggen. Allt för content. Som att vi kommer synas ändå. Det är helt kolsvärt. Ja, men ändå. Ändå. Kan man ändå döpa den till nakenbad i år igen. I år. I år igen. Nej, nej, nej. Urfulsa. Lite. Jätte. Nej. Jo. Hej, Selma. Jag heter Selma. Hej, jag heter Instagram. Jag skriver vad du heter på Instagram här nu och så får ni gå in och följa henne. Oh, det hade du inte behövt. Då ska vi nakenbada. Bra idé. Eller. Eller. Där är månen. Så vackert. Och så sandstrand här nere. Gud vad stabilt jag går. Det var väldigt det är sanden. Det är långgrunt här också, kan vi nämna. Ja, det är jättelånggrunt. Ja, så det här blir intressant. Ja. Hur mycket ser du av mig nu? Lite. Ja. Jag får ju blöra dig. Sluta fylla. Sådär, det var gott med ett bad, eller vad säger du? Jajamän. Jajamän. Mm. Det var inte så kyligt som jag trodde ändå. Så det var gött. Och klockan är ganska mycket nu. Eller mycket. Tant. 1:34. Så vi ska sova nu, tänkte vi. Så vi gör så, eftersom det är en helgvlogg så får ni hänga med även imorgon och söndag. Så vi ses imorgon. Sov så gott. God morgon, god morgon. Åh, gud, vad trött jag är. Jag vet inte varför, jag somnade inte så lätt igår. Så ni ser dos Chanel bags here. Men skitsamma. Nu är klockan typ 10:30. Och vi ska gå och käka frulle hos Anelkas pappa. Så vi drar dit. Så när vi har käkat frulle och jag är på väg ner till havet för att vi tänkte bada igen. För det är asvarmt och gött. Så det är planerna nu.
såg och hörde så var vi ute eller nere vid havet och badade. Det var faktiskt lite kallare idag än vad jag tyckte det var i natt när vi badade. Men det kan ju varit alkoholen lite. Men nu så har vi gått upp. Angelica sitter ute och solar lite. Och jag tänkte sminka mig. För jag har ställt fram allt mitt smink här på bordet. Så jag tänkte fixa mig. För vi ska ju in till Falkenberg Pride. Och käka lite buffé och lite sådär. Så jag tänker ni får en snabbspolning på det. Ni får jättegärna kommentera där nere. Om ni gillar att jag snabbspolar när jag sminkar mig i mina vloggar. För alltså tycker ni inte om det och tycker det är slöseri med tid. Så skippar jag ju bara det. Men jag själv tycker det är väldigt satisfying. Att se någon bara liksom gör sitt smink väldigt snabbt och sådär. Så ja, ni får kommentera vad ni tycker om det helt enkelt. Så kör vi en snabbspolning på det nu. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. Feeling like the light has just come. We must never stop the way. Yeah. Birds chirping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah. Och sådär, nu har jag sminkat färdigt mig. Jag har en del mascara på ögonlocket här. Jag får inte bort det för jag har inga tops med mig. Men jag ska nog ordna det när vi kommer bort till stugan hos Angelicas pappa och Tina. Men ja, så här blev sminket. Jag gjorde typ sönder mina lösögonfransar igår när jag skulle ta av dem. För jag var inte så försiktig. Så jag kör utan fransar idag, vilket känns fett naket för att vara mig. Men jag tyckte ändå det var gulligt. Så jag tänkte visa vad jag har på mig. Så här ser jag ut idag. Jag har en t-shirtklänning som är ifrån H&M. Det står New York City på. En magväska också från H&M. Lite högre strumpor och skor. Strumporna är också från H&M. Och skorna är från Feet First. Så det är det jag har på mig idag. Men vi behöver dra om en liten stund så ni får hänga med in till Falkenberg. Ja, då köper vi en sån. Hänger upp den då. Happy Pride! Happy Pride! Hela? Ja, ah, gud vad du pimpade. Idag är det Pride och då ska vi in och äta mat och fira. Nu ska vi käka här i Falkenberg på Sissi. Hela gänget samlat. Mm? Hela gänget samlat. Äta lugnt och fint, inte slänga. Det finns ju mat, va? Nu är vi på väg till Pride Park. Oj, flaggan i vägen. Och vi har precis käkat buffé. Det var svingott, eller hur? Vi är jättemätta nu. Förmätta. Där borta är Pride Park. Så dit ska vi in. Tina! Vad fin du är, älskling. Vad är ni på väg idag då? Pride! Hur, jag hörde inte. Pride! Åh, oh, det är bra. Känns som vi är något så här lite flicklag. Ja. Och Tina då, vad är du på väg för att se på dina glasögon? Oh! Och kolla doggen, han är en Pride-dogg. Man kan undra vem det är som har druckit. Vem är det som kör? Halleluja, it's raining men. Nu kommer de. Happy Pride, young man. We to be unhappy, young man. När vi blåser i mitt hjärta, fångad av en storm, min happy
bara du och jag. Så nu har vi kommit tillbaka till Olofsbo igen. Och jag ska spela lite gitarr för sällskapet här. Sometimes I feel like just doing nothing at all. For hours I keep in my eyes right into the wall. But if I dig deeper I know there's a better way to make me go through this mess. Sometimes I feel like just doing nothing at all. You can touch it, you can taste it, you can feel it through the blood in your veins. Huh. Thinking, is this love? Or is it something beautiful? Maybe it could be love. Or maybe something. Vill du att jag ska gråta? Men det kan vara svårt att tro när man inte ser den. Man övar sig och långsamt blir man bättre på att se. Nu har vi kommit i stugan. Det är fortfarande lördag då. Bara för att göra det klart för er eftersom det är en helgvlogg. Klockan är 16:15 och Angelica såg på mig att jag var väldigt sliten och trött. För jag blir väldigt trött och speciellt nu. Jag har ju inte berättat det för er. Men jag har kommit in i en sommardepression som jag gör typ varje sommar, vilket suger verkligen. Men jag håller på att höja mina antidepressiva mediciner som förhoppningsvis ska hjälpa mig lite med att bli piggare och gladare och sådär. Men under justeringen av dem, som, alltså ni som har ätit antidepp eller äter, vet ju säkert hur det är när man typ trappar upp eller håller på att justera medicinerna. Man mår ju ännu sämre, eller jag gör det i alla fall. Ja, så nu tänkte jag egentligen ta en powernap. Och Angelica tänkte lyssna lite på ljudbok, eller om hon powernappar också, jag vet inte. Och sen så kanske vi går ner och badar för att pigga upp oss lite och så. Men ni får träffa mig efter powernappen. Så det här sminket kommer ju kanske inte se likadant ut om en liten stund. Men ja, vi ses senare. Kompisar, en helt ny dag. Nej då, det är samma dag, men klockan är nu lite över 7 och jag fick faktiskt inte sovit någonting, men jag vilade en timma, så det var fett skönt. Så nu är vi på väg hem till, för vi efter vi hade vilat och så gick vi ner och badade för att vakna till lite, vilket jag tror var ett bra beslut. Ja. Och det var skitkallt. Ja, det var svinkallt. Men ja, nu är vi pigga och sådär och hungriga. Så vi ska väl käka på pizzerian här nere. Så ni får ju hänga med på det också såklart. Två drinkar in, Tina. Ja. In i dimman! In i dimman! Och nu är jag ute med min dotter. Med hennes stora öron också. Alltså ni bara mobbas. Du som bara... Vad mycket kyckling. Ja, de är inte fräs nog. Så Nice har egen bartender. För det som inte vet det, så är Angelica utbildad bartender. Så nu är det dags för lite P2. Avancerat. Riktigt avancerat. Riktigt avancerat, ja. Jajamän. Nu är det lördag på riktigt när man får ett snoppsugrör. Skål P2. Och nu ska vi spela kubb. Skål. Men ska vi ha tre i varje lag eller? Ja, det låter rimligt. Ja. Läng! Det är inte hans passa. Vad fan han vill? Yay! Sätt han i pannan. Nej, vad dåligt. Ja, men vad fan, han kommer ju ut och gläns fort där borta. Åh, inget där. Hej kompis! Han kanske dog av stress. Ja.
Det får vi ta den. Här sitter vi ikväll och Sanna har blivit så full som hon har gått lagt sig. Och vi andra sitter kvar som vanligt. Det vågar du aldrig lägga ut. Jo, det kan jag göra. Ska hon kanske ta den här innan den börjar samla damm? Vad du lämnar. Ja, den ska jag fan beskatta. Jag hittar faktiskt en snackompacka. Vad gott. Nej, jag hade inte däckat som min fina svärfar sa förut. Jag står dock nu hemma i våran stuga och tvättar bort mitt smink. Klockan är väl typ 11 eller någonting, men vi kände att det räckte idag. Så vi... Tjena. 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 Så vi tänkte lägga oss nu snart. Vi är gamla tanter. Ja, det är vi. Mysigt. Alltså det här ser så nasty ut när man bara tvättar bort sminket. Hör du inte tafsa när kameran är på? Jag gör tafsa inte. Nej, hur gosig du är. Men så, nu ska vi lägga oss i sängen. Eller ja, Angelica har redan lagt sig till rätta. Jag ska ta mig och så och lägga mig också. Och så ska vi ligga och köta lite. Så jag tänker att vi får ses imorgon också, som är sista dagen på denna helgvloggen, då det är söndag imorgon. Så vi ses då. Nu är det morgon, söndag, och vi har precis käkat frulle hemma hos min svärfar. Och vi ska snart röra oss. Vad är klockan? 11.13. 11.13 är klockan, så vi ska snart röra oss. Tack för frukosten, Glenn. Varsågod. Tack så mycket. Åh, nu kör vi i lugn och ro. Nu ska vi bara packa ihop all vår shit här. Och bädda ihop soffan och sådär. Så ska vi ta och röra oss. Röra oss mot Göteborg igen och hem. För katten har varit själva så. Eller ja, det var min familj har varit där en gång och sådär. Men vi ska hem till dem. Nu är det... Nej men... Angelica har letat efter sina solglasögon typ hela helgen nu. Och så låg de i bilen. Nu är det i alla fall dags för hemfärd. För klockan är 11:20 nu och katterna behöver ju ha sällskap igen. Och jag ska städa, eller tvätta i alla fall, idag. Och sådär, så att det blir en sån dag idag. Men nu rör vi oss mot hemma. Så. Vi ses där. Det Göteborg, har vi Liseberg här på vänster sida, jag, guiden Sanna Högstedt, ja. Nu är vi hemma igen och det är så skönt att vara hemma, även om det har varit en jättemysig helg nere i Olofsbo. Så är det väldigt skönt att komma hem. Ni ser Angelica sitter på golvet där borta, för det är så, jo, min mamma ringde mig. Eller jag ringde henne och så sa hon att vi skulle fira morfar idag. Det kom ganska spontant. Så jag ska ut till vårt sommarställe på Rörtången och fira han vid 3. Och klockan är väl typ 1:30 nu. Så jag tänkte att jag skulle hinna tvätta en del och duscha och sådär. Angelica sitter och, för vi har typ problem med, oh fan alltså. Har problem med att det läcker, eller vattnet sjunker väldigt långsamt i handfatet. Så hon håller på att fixa det, det är därför hon har tömt hela skåpet under där. Och jag håller på och lägger upp all vår tvätt i massa högar som ska tvättas. Men jag tänker att det inte är skitkul för er att se när jag typ tvättar och duschar. Får jag ändå censurera mig själv, så vi skiter i det. Och så får vi ses när jag är på väg till kalas eller så. Eller att fira morfar i alla fall. Så där, nu sitter jag i bilen och har duschat och tvättat lite och fixat i ordning mig, eller ja, jag har inte fixat mig någonting egentligen, ja, duschat då, men och sitter i bilen för jag ska åka ut till våra sommarstuga där vi ska fira morfar som jag sa. Så jag har varit inne på ICA bara och köpt lite lotter till honom och det ska vi ge han sen. Så nu rullar vi ut mot Rörtången som det heter, där jag har min sommarstuga, eller våran sommarstuga, alltså min och min familjs sommarstuga. Så vi kör dit nu. Ja. Seglan. Ja.
Så nu är jag hemma igen från Rörtången. Det blev inte så mycket material därifrån, för jag ville liksom ta tillvara på tillfället och fira min morfar och sådär. Men nu ska vi in i badrummet, för jag ska nämligen slänga på mig en ansiktsmask, eller två stycken till och med. Och jag brukar börja med en djuprengörande ansiktsmask, för jag älskar att liksom djuprengöra, och sen tar jag en återfuktande mask efter. Och då använder jag The Body Shop's Himalayan Charcoal Purifying Glow Mask. Så ser den ut, och det är en av mina absoluta favoritmasker. Ni vet säkert det om ni har följt mig ett tag och följer mig på mina sociala medier som ni ser i rutan nu och längst ner i beskrivningen på varje video jag lägger upp. Så jävla kött är jag. Men då använder jag den här varje söndag. Så vi slänger på den här i hela ansiktet. Den har typ korn i sig och skrubbar huden lite grann samtidigt, vilket är nice. Den här masken brukar jag låta vara på i 10 minuter och den kommer torka ner och bli väldigt stel. Och sen sköljer vi av den och så kör vi nästa mask efter det. Och sådär, nu är det dags att skölja av denna. Så här ser den ut nu. Så vi sköljer av den och slänger på nästa mask. Så där, nu känner jag mig asren och fräsch. Man får ett fint glow utav den här masken. Den heter ju glow mask, så ja. Men den andra masken jag ska ta är också The Body Shops. Fast jag kan inte säga det här. Almond milk with oats. Någonting i slutet i alla fall. Så ser den ut. Den är en väldigt återfuktande ansiktsmask. Jag brukar ju ha på den andra där i 10 minuter. Och jag tror det är typ samma på denna. Men man kan låta den vara på mycket längre än så. Så det brukar jag gilla att göra för att verkligen boosta min hud ordentligt. Så jag smörjer på den här och låter den vara på i typ en halvtimme kanske eller någonting sånt. Och den här är vit med typ lite riskorn i sig. Den är superskön och den luktar väldigt såhär återfuktande. Den är väldigt återfuktande. Så jag smörjer bara in den så där. Och så låter jag den vara på typ någon halvtimme medan jag gör min brun utan sol. Så det är det vi ska göra nu. Så jag kan visa er vad jag använder när jag gör min brun utan sol. Och den brun utan solen som jag brukar använda, nu har jag inte bäddat sängen här nu för vi håller på och tvättar. Men den brun utan solen som jag brukar använda är den här som är från Dove och är deras Dermasa Spa Summer Revived. Någonting. Så den är i färgen medium to dark skin. Och jag tycker om den jättemycket. Och den blir så här så att den fadar väldigt fint. Och man blir väldigt fint brun tycker jag. Och det är en sån som man bygger upp. Men jag tar den på halva kroppen. För jag orkar verkligen inte benen. Jag vet att jag borde göra det nu när det är sommar och så. Men jag slänger på den. Och sen så är det dags för att käka middag. Okej, okay, Angelica står i trosor och hon sa att det gör inget att jag visar det för det är Calvins. Ja, hon håller på att tända grillen här för vi ska grilla kött. Och potatisen i ugnen är typ färdig nu, så det blir gott detta. Och så där, då var middagen serverad. Angelica har fixat så här färsk potatis i ugn. Bea från Lomanders och sen en jättestor flintastek, alltså. Och ni jämför med min hand, den är jättestor i alla fall, tro mig. Och det här ska vi äta. Så där, nu har vi fått mat i magen och vi är nöjda och belåtna och allt sånt där. Och klockan är nu 7:20 typ. Och vi tänkte lägga oss ganska snart. Eller jag ska redigera lite på den här vloggen. Angelica sitter i vardagsrummet och spelar spel. TV-spel då, Fortnite håller hon på med. Vi har bäddat sängen och sådär, så nu tänkte jag avsluta denna vloggen. Jag har en känsla av att den här kommer bli väldigt lång. Jag har inte hunnit redigera någonting under helgen. Och jag sa på mina sociala medier att den här kommer upp på måndag. Men nej, det gör den inte. För jag kommer inte hinna liksom, alltså, redigera ihop den här. Så den kommer komma på torsdag efter måndag. Obviously. Jag hoppas det går bra i alla fall. Men tack så jättemycket för att ni har kollat på den här videon. Ni är så fina mot mig och kommenterar så fina saker. Och sådär håller jag på att klä av mig också. Men tack så jättemycket för att du har tittat på den här videon i alla fall. Om du gillar den, glöm inte att trycka en stor tumme upp så jag vet det. Och även prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon så skulle jag bli superglad. Så får ni ha det bäst tills nästa gång. Puss och kram.